Hallå! Är pappa hemma? Oskar, ditt favoritbröd. Så farmar äter saft också. Har det varit mycket? Ja, det kan man säga. Du, kan du bara öppna posten för jag ska... Men den är din. Det är min och du är min mamma. Inga problem. Det är banken. Ja, men det har fått förut. Släng det. Slänga? Mm. Tänk på hur du hanterar papper med dina personliga uppgifter. Bedragare kan använda information om dig för att stjäla din identitet. Till exempel för att handla eller låna i ditt namn. Jag går, Oskar. Har du kommit till level 7 än? Ja. Bra, vet du vad? Se på mig. Får vi freeza spelet och så blir det träning. Fotboll, byta om. Okej? Mm. Bra! Spara information som du är rädd om på flera ställen. Till exempel både på datorn och på en extern hårddisk. Säkerhetskopiera regelbundet och glöm inte din mobiltelefon. Oskar, jag går och byter om nu. Torka upp här. Mamma! Det är sånt som händer. Hon var ju som lät. Nu var bara pappa och Oskar och hon alltid. Jaha, okej, ja. Säg ditt lösen. 1, 2, 3, 4. Dela aldrig med dig dina lösenord till någon. Lösenord är din nyckel till din information. Använd lösenord som är svåra att lista ut och byt dem ofta. Såg du bilden på Kristoffers blogg? Nej, gud! Tänk efter vad du lägger upp på nätet. Det kan lätt spridas utom din kontroll. Det du lägger upp kan vara svårt eller till och med omöjligt att ta bort. Kan inte du bara kolla vart han ska träna? Jo då! Om det är samma, kolla väck. Ha en brandvägg och ett antivirusprogram installerat på din dator. Se till att dessa är uppdaterade. Uppdatera även datorns operativsystem och program regelbundet. Kryptera ditt trådlösa nätverk så att ingen obehörig kan använda det eller följa din trafik. Byt också användarnamn och lösenord till din trådlösa router. Jag får mer saft. Mm. Ja, det får jag. Ta inte onödiga risker. Läs mer på dinsäkerhet.se.